Den handlar om en över sexuell ungdom. Ja, som har det ganska svårt egentligen. Ja. Och han vet inte riktigt vad han ska göra med sitt liv. Så han, han skrev den här låten till oss. Ja, liksom, ja, det var man funderar på vad han tyckte och ville. Liksom. Och ja, då kör vi. Ja, kör igång. Hans liv liksom. One, two, one, two, three, four. Stod på altanen, käka bananen. Fåglar i skyn, skyn, skyn. Kuken mot klistan, sedan i fittan. Marshmallow i vit, ta ett lukta skit. Äta på donken, ta emot dronken. Snor på kuken, titta på duken. Jag vill bli neger, ge mig en seger. Jag får en lång kuk, då kan jag bli skjut. Snö på julen, knulla på djuren. Trist i höst, klämma på bröst. Jag lekte kungen, mördade ungen. För mycket öl, gav mig 6 meter öl. Ladda pistolen, sköt under kjolen. Frugan är död, och duken blir röd. Take it away, take it away. Det här är YouTube, alltså det är... Det här var våran sång, jag sjunger på Facebook. Det där hör man hemma på YouTube, alltså. Det här.